hätte, nej. Yeah, du och jag borde göra det till en vana att träffas inte dödom, sen är vi klara. För jag har någon annan jag träffar, och du har någon annan du träffar. Vänta, måste se till så att ingen vet. Detta är vår hemlighet, och du är den som jag träffar när ingen annan ser. Vet inte ens hur detta blev psykos. Radera sms som vi skickat. Vi har alltid sex när du ska dricka. Alltid var beredd om jag klickar. Du vet att du alltid kan lita på mig, men du är nej. Jag ser att du är nej. Ser att du är nej. Ser att du är nej. Jag ser att du är nej. Ser att du är nej. Yeah, vad ska vi göra när vi bara blir tagna? För du vet hur det är, inte bara som vi kan vara hos dig. Jag tror att din kille han fattar hos mig när han ringer och du inte kan snacka. Vänta, måste se till så att ingen vet. Detta är vår hemlighet, och du är den som jag träffar när ingen annan ser. Vet inte ens hur detta blev psykos. Radera sms som vi skickat. Vi har alltid sex när du ska dricka. Alltid var beredd om jag klickar. Du vet att du alltid kan lita på mig, men du är nej. Jag ser att du är nej. Ser att du är nej. Ser att du är nej. Jag ser att du är nej. Jag ser att du är nej. Klockan är till 12, här är min kompis. Och du skickar nästan bara korta mest med emojis nu. Snacka om du ska ringa mig för någon kompis nu. Vi smyger när vi ska ses för att det ser konstigt ut. Du är nöjd ut. Jag skrev något och du skrev något. Och någon pojkvän och jag drev om. Och vi odiskreta, han borde veta. Tog in en sten, han vet om. Men du är nöjd. Ser du nöjd? När du är redo, du kan hajta på din homie. Jag kan fuck.